Hejsan, Fredrik Håkansson här. Jag ska i den här filmen ge en kort introduktion till bildbehandlingsdelen i den Google-miljö som vi har här i Falkenberg skolor. Alla Google-konton har nämligen en liten bildbehandlingsdel, ett online-album där man kan samla fotografier. Och ni når den här genom att klicka upp i den svarta listan på mer och så står det foton. Och vad vi kommer in till då beror lite på om vi har Google Plus påkopplat eller inte. Har man Google Plus så ser det ut som det gör här. Och så här kan det se ut om man inte har Google Plus påkopplat. Funktionerna är ungefär detsamma vilken vy man än har. Google Plus har lite fler kopplingar. Man kan få sina bilder i sina plusflöden och liknande. Jag kommer visa alltihopa här utifrån Google Plus-vyn. Knapparna är ungefär de samma. De sitter på lite olika ställen. Men funktionaliteten är som sagt detsamma. När jag kommer in här i den här vyn så har jag möjligheter att göra överföringar här direkt om jag vill. Jag kan koppla upp det också så att min mobiltelefon exempelvis kör in alla sina bilder här rakt in i Google. Men jag ska börja med att gå till album så vi får en bild på den vyn. Här har jag mina album samlade. Jag ser här lite olika symboler beroende på vad jag har för behörigheter. Här har jag en symbol för att det här albumet är offentligt. Det är min profilbild till Google Plus. Här har jag ett album som bara är för mig, det är privat. Här har jag en med begränsade behörigheter. Och jag ska visa strax hur man ställer in dessa behörigheterna. De här olika mapparna har som sagt lite olika funktioner. Om jag skapar en blogg i bloggverktyget så kommer det skapas ett album även här. Där alla bilder jag lägger i bloggen kommer hamna. Ska jag lägga till nya bilder här i mina album så klickar jag helt enkelt på överför. Och då kan jag antingen skapa ett nytt album här. Eller lägga till ett befintligt album. Och då tar jag i det albumet jag har, 29. Nu hade jag några bilder liggande på mitt skrivbord här. Så jag tar bara markera dem. Greppar dem. Och släpper bilderna. Så laddas de upp in i albumet. Och när de har laddat upp så trycker jag på klar. När jag har Google Plus påkopplat så kommer en fråga om jag vill dela de här bilderna. Lägga till i Google Plus-flödet. Det vill jag inte i detta läget. Då klickar jag bort det. Och går in i det här albumet så får jag upp bilderna. Vill jag gå in och titta närmare på en bild så tar jag helt enkelt och klickar på den. Här kan jag skriva in, jag kan tagga personer, jag kan skriva kommentarer och fotoinformation och liknande. Jag har också möjlighet här att gå in och redigera i bilden. Och det gör jag genom att klicka på redigera foto. Och då startar jag en redigeringsdel. Här inne har jag ett antal olika funktioner. Jag kan beskära bilden, jag kan rotera den, jag kan ändra färger och liknande. Jag kan också lägga på olika typer av effekter. Jag kan lägga på dekorationer av olika slag och göra bilden roligare. Och jag kan lägga på text på bilden. Och när jag är färdig med de här redigeringarna så sparar jag. Bilderna jag har här liggande i det här albumet får alla en webbadress. Och den kan vara bra om jag vill lägga till bilden på olika webbsidor. Jag tar då högerklickar på bilden och kopierar helt enkelt bildadressen. Vill jag dela fotot kan jag klicka här nere på dela. Här kan jag då lägga till personer, e-postadresser till grupper med mera.
som jag vill dela den här bilden med. Det här var en kort introduktion till foton i den Google-miljö som vi har här i Falkenbergs skolor. Lycka till!